Am I serving cunt? Yes. Åh, tack! Okej, då kör vi. Hej och välkomna till ännu en video från Bea i Tokyo! Hej, jag heter Bea och jag och min kompis Tone bestämde oss för att åka till Tokyo. Jag har aldrig varit i Japan, så jag vill bara äta, testa och upptäcka så mycket som möjligt. Och varje söndag de kommande veckorna på kanalen är det precis vad jag tänkte göra. Gå i sjuka butiker, äta galen mat, tävla, jämföra Sverige och Japan och såklart mycket mer. Välkommen att hänga med på min resa i Japan. Idag är jag i Harajuku i Tokyo och här bakom mig så finns det en svensk IKEA. Och i den här videon tänkte jag att vi ska be oss in på den här IKEA:n och se om IKEA i Japan skiljer sig från IKEA i Sverige. Jag tänkte att vi tar ett varv längs varuhuset och framför allt så stannar vi upp och testar maten. Jag vill se om det är andra grejer på menyn och sen vill jag också ta reda på om köttbollarna smakar samma som i Sverige. Då tänker jag att vi går in och upptäcker IKEA i Japan. Det här är så spännande. Okej. Finns det här i Sverige om man får fråga? En sån här blåvingad haj. Handduk? Är det en handduk? Alltså den här kanske finns i Sverige, men jag kan erkänna här nu. Jag har aldrig sett den här i Sverige. Har du? Men också, har du stenkoll på IKEA-sortiment? Alltså nu ska jag säga någonting om IKEA. Och IKEA sponsrar mig. Jag älskar IKEA. Och jag och Elvira går regelbundet och liksom tar en IKEA-dejt. För att det bara är så mysigt att gå runt här och strosa runt och äta en god köttbulle. Och ah, det är så trevligt. Så att jag skulle säga att jag har inte magisk koll. Alltså jag jobbar ju inte på IKEA. Men jag är nog en väldigt frekvent konsument. Och då tänker jag att jag har ändå kanske, alltså grundkoll. Oj! Hallå, vänta, det här tror jag är andra grejer än i Sverige. Det här är någon liten IKEA-bag. Jag trodde först det var till matlådan. Men så här stora är de inte i Sverige, matlådekassarna. Och jag har heller aldrig sett de här mönstren. Den här känns ju spontant väldigt japansk, eller? Gud vad spännande, grönmassa heter den. Det är så en dalhäst på den, jag vet inte fan om det är japansk. Men vadå, jag trodde att det här var typ lite såna här japanska öppningar. Jag tror att det är staket. Ja, men den här, jag har aldrig sett den i Sverige, ska jag tala om. Aldrig. Det kanske bara är. Du menar att den, alltså själva designen är japansk? Ja, exakt, och ska vara så. Alltså, det som är på den är japansk. Nej, nej, det menar jag inte, utan jag menar liksom. Det är en dalhäst. Jag menar att. Men Sverige får. Ja. Jag menar bara att jag tycker den ger väldigt så här japansk svensk. Alltså så här, ja, den känns som att den är liksom skapt här och ska representera Sweden. Det är min tanke. Finns det så här små IKEA-kassar i Sverige? Det här är typ en kass. Alltså det här är typ rakt av en väska. Vänta, va? Low key. Eller typ high key giving, eller? Det hade kunnat vara en sån Balenciaga-väska. Alltså, jag har aldrig sett. Det här var skitkattigt. Alltså, alla de här var kattiga, men den här var typ iconic. Du måste köpa den. Ska jag köpa den här? Ja. Den var jättefierce. Nej, alltså jag svär på allt. Det här finns inte i Sverige. Den här kostar också, nu, det här är hissnande priser, 79 yen. Det är liksom typ 7-6 kronor. Den här tror jag inte heller finns. Vad är det som händer här? Varför släpar det så hårt här? Är det för vi i Harajuku? Harajuku är liksom lite fashion-delen av Tokyo. Och spontant känner jag att det här ger verkligen fashion. Okej. Okay. Jag tror det här är nya kollektionen. Det är en badrumsmatta. Typ lite söt, men också lite ful. Varför kan du allt om IKEA? Men jag ja, jag tror aldrig jag sagt till dig att jag tycker genuint IKEA är så kul. Man får billig mat som är god, som håller en hög kvalitet för vad det är liksom. Oh my god. Nu ska jag visa dig en sak. På tal om att jag vet om, jag och Elvira har spanat in just det här täcket. Visst är det så himla fint, och det här är slutsåld hela tiden i Sweden. Alltså det, jag har gått på IKEA alltså hela sommaren, hela våren. Gick jag runt och försökte få tag på det här, men det var slut överallt. Här finns det. Ger det trash att liksom ha stenkoll på IKEA-sortiment? Ja.
Är det här... Jag hatar den här lampan mer än någon. Ja, den här lampan ger mig alltså dödskänslor. Och jag har aldrig sett den i mörkblå. Och det gav mig faktiskt ännu mer dödskänslor, visst? Ja, det ser som ett coolt ut. Hur heter det? Vad heter det? Spaceship. Ja, rymdfarkost. Ja. Oh. You may now enter the mothership. Det grejen med IKEA är så här, ibland ger vissa saker trash, men mycket ger så... Gud, jag kommer inte få ett sponsor av IKEA om jag säger så där. Hallå, jag tar tillbaka det. Det ger inte alls trash. Alltså, jag älskar IKEA på alla sätt och vis. Det här verkar som att det var våning 1. Då tänker jag att vi rör oss upp till våning 2. Får du mer öven? Den sitter helt soggig ut i de här byxorna bara. Oj! Vad roligt de har matchat med färger. Oh my god, hallå, jag måste bara visa. Jag gör en sån här IKEA-recension. Oh my god, det är så... Du som är matkritiker för va? Du som är matkritiker för liksom IKEA, du går in och bara här har de tänkt till min sand, det är prickar och det är färg. Ja, absolut. Ja, det är 5 stjärnor. Den här till exempel, måste jag bara säga, den här såg jag i höst, förra hösten i Sverige. Och jag och Lyra dog på plats. Den här dör inte jag för som en matchning, utan bara så där liksom. Men bara sådär är det kasslig. Ja, så den kommer ge en randig röv. Men erkänna att den är jättesnygg. Alltså tänk 2 sådana på en balkong. Men du måste ha någonting på den. Vem pumpar det? Nej, hos mig så är det snygghet före komfort. Men det... Det här tror jag inte heller finns, ska jag säga. Eller kanske gör det, men handapåsar. Känns inte som det här i designen på påsarna jag sett i Sverige som är så här. Här står det till och med City Shop Limited. Alltså... Jag är ett jävla proffs. Jag gillar den här lampan. Den här? Jag tyckte den var lite plastig personligen. Fuck my drag. Nu eftersom jag sa det så är det ju du som får IKEA-samarbetet av oss. Ja, och här har vi bara lite svensk mat. Undrar hur mycket det här går åt. Okej, vi har gått igenom hela butiken nu och kommit fram till mat. Jag tänker att vi... hoppar in här och beställer allt. Alltså jag ser redan nu, jag tror det är mycket som kommer vara annorlunda. Okej. Finns det på svenska? Nej. Det är svensk shop. Det ska vara på svensk. Det här är ju någonting. Cheese, veggie, sausage, plant, ball. Ja, den här tar vi. En sån. Och den här. Oh my god, vad mycket det fanns. En sån. Ja, man kan klicka så bara. Nej, så. Och här har vi dem. Meatballs 8 pieces. Och det här är ju det mest spännande av det alla. Side menu. Oj, det här. Vad är det här? Vad är det här? Vad är det? Vi tar dem. Så. Och så. Och så hej. Hej hej. Då kommer bara vilka är. Och så kommer en person fram och har lagt en beställning på 10 pers. Dessert. Oh, nej vad kul. Midnight bat pudding. Oh, det är någon så här Halloween grej. Nu vet inte jag om det finns i Sverige, men det måste testas. Den här finns i Sverige. Berry cheesecake. Den här har jag inte sett i Sverige. Sweet potato. Ja, ah, det här. Det måste vi testa. En sån. Nu har jag väl tagit allt. Åh jävlar vad jag maxat här. Jag har ju beställt mat för typ 1000 personer. Då checkar vi ut. Eller vänta, view card kanske. Åh jävlar. Det här är helt sjukt. Okej, men jag ser ju inte ens vad något är. Ja, det får bara vara bra. Hörrni, vår mat har kommit tror jag. Jag tror jag kommer behöva gå typ 5 omgångar. Det blir 3 omgångar. Det här är så jävla kul. Och här, oj vad torra de här bullarna såg ut. Det här är det sjukaste jag varit med om tror jag. Okej, all mat har kommit och det här är det sjukaste jag sett i hela mitt liv. Här har vi köttbullarna. Här har vi en paj och dessutom var typ nuggets, här är en soppa. Alltså jag tänker att vi bara hugger in.
Jag tänker att vi börjar... Är det ett hej här? Jag dör för att det står hej på förpackningen. Jag tänker att vi börjar med den här. Det här är någon soppa. Oj, det är någon grönsakssoppa ser det ut som. Det är lite ärtor och herr kuvert. Och ja, skål. Det smakar typ, heter det minestronesoppa? Det smakar det. Skulle kanske behöva lite mer salt och peppar, men det är inget fel på den här. Och jag tror också att den var jättebillig. Den här får 5 av 10. Vi rör oss vidare till en till sån här hej. Och det här ser faktiskt ut att vara potatismos, brunsås och rostad lök. Oj, vad spännande och vad rolig kombination. Det känns ju spontant väldigt gott. Mm. Det är exakt vad det är. Mm. Det här var trevligt. En rolig liten side. Den får... ja men... 6 av 10. Näst ut, alltså det är så mycket som jag ska testa nu. Näst ut är... jag vet faktiskt inte vad det är. Det ser ut som chicken nuggets. Cheers. Oj, va? Det var chicken nuggets. Och de var typ jättesaftiga. Och goda. Oj. Eller är det vego kanske? Oj, nu är det någon som vill testa här. Gott, eller? Oj, cool, tycker jag. Men ändå, alltså... Mm. Det är någonting som är japanes i smaken, jag vet inte vad det är. Vi har ätit mycket av den här alltså, smaken som jag känner den här veckan. Det håller jag med om. Det är någonting man känner igen från liksom, japanska smaker. Och nuggets, det finns ju inte i Sverige. Men det här var ändå kul. Och de var ändå liksom inte torra utan saftiga och trevliga. 6,5 av 10. Då har det blivit dags för det här berget av, alltså det ser ut att vara typ så här olika korvrullar. Jag har ingen aning om vad det är jag beställt. Och jag tror, vet inte om de skiljer sig så mycket, men jag tänker att vi bara tar en åt gången. Undrar om det här ska vara typ som tunnrulle, hallå. Det lär det väl vara, eller? Jag tänker vi kör bara. Först ut den här. Det ser ut att vara vegokorv. Någon brun sörja. Jag vet inte vad det är. Jag tror inte det är brunsås för det ser ut att vara bönor här. Och sen finns det ja, men, sallad, tomat, lök och rostad lök. Och någon gul sås. Här är det ju bara bröd, känner jag. Det här är tunnrullehacket. Nu testar vi. Den här smakar, det blir lite rökigt. Alltså det var inte äckligt men, ja, jag vet inte ens, vänta, jag måste ta en tugga till med all sås. Den här smakar rök, alltså riktigt rökigt, som att någonting i den är liksom, undrar om det är såsen. Den var helt ok, men alltså inget jag hade beställt igen, jag tycker rökigheten tog över lite. Den känns lite manligt kodad. Den här får... för män gillar ju rök och grill och så. Alla vet ju det. Den här får... 3 av 10. Oj, ska du testa varje? Okej, nu testar min kamerakvinna. Känner du att det smakar rök? Jag tycker den var jättegod. Alltså den, jag var rädd att den skulle vara jätterökig. Men jag tycker att den var typ asnice. Ja, du gillade den rökiga. Det var my past self som bara, oh damn, I love this. Tack för din recension. Då tar vi nästa. Alltså vi måste bara muncha i oss de här. Den här, det är så många rullar. Det här är helt sjukt. Nästa ser ut att vara den här vegokorven igen. Det här ser typ ut att vara ost, det här orangea. Sen har du en sallad, tomat, gul lök. Rostad lök. Och undrar om det är senap. Eller vad fan såg jag det? Nej, jag tror inte det är senap. Då testar vi. Den här gillar jag. Det här, jag tror den här är typ exakt samma ingredienser förutom den där rökiga såsen som var i förra.
Den här smakade bara fräscht, trevligt. Ja, en god liten korvwrap liksom. Men om det ska efterlikna tunnbrödsrulle så känner jag att det här är väldigt långt ifrån. Men ja, det känns typ snarare som liksom McDonald's wrapsen, ni vet. Det känns som att det här är närmare än en tunnbrödsrulle. Men nu vet jag inte om de ska efterlikna en tunnbrödsrulle. Men den här var riktigt trevlig. Den får 7 av 10. Gott litet snack. Oj, vad spännande. Här har vi någon som är smockfylld med dill. Sen har vi någon grön sås, vegokorven, sallad och någon orange sås. Okej, jag vet inte om jag gillar dill så mycket. Jag vet, det är lite osvenskt av mig. Men vi får se om det är bra i den här. Skål. Den här smakar mycket dill. Det är också någon sås här som är väldigt fräsch. Jag undrar om det är den gröna såsen. Den smakar väldigt liksom dill och lite fräschare än de andra två. Men jag är inte så mycket för dill. Så att för min del hamnar den på en 4 av 10. Men jag tror gillar man dill, då är det här kanske en hög poängare. Om man nu ens tycker att det här är ett kul koncept. Och rullarna, de bara fortsätter. Det här är så jävla mycket. Vad är det för skillnad på den här då? Den ser exakt likadan ut som en jag redan testat. Den här har orange sås, tomat. Jag vet faktiskt inte ens vad som skiljer den här. Men jag vet ju att jag... Eller ja, jag kan ju faktiskt råka beställa två. Hörrni, vi testar och ser om det här är något annat. Skål! Ja, det är en annan sås tror jag. Undrar om det är senap i den här. Hörrni, jag vet faktiskt inte. Jag har ett så mycket rullar nu som har så små skillnader att jag kan inte ens placera längre vad skillnaderna är. Men den här rullen var också god. Den får en... Den här var fan... Eller... 6,5 av 10. Oh my god, nu har vi kommit till lite nytt innehåll i rullarna. Här är med lax och här är med... Jag trodde att det här är de här chicken nuggetsen som vi fick som snacks. Jag tänker att vi börjar med den här. Det här ser ut att vara en chicken nugget-rulle. Med typ kanske mayo. Någon vit sås i alla fall. Picklad rödlök. Sallad. Och det ser ut som att det är det. Det här tror jag spontant kan vara bra. Det här känns ju verkligen som Donkens liksom... Och så att det är Ikea och jag jämför istället med Donken. Mm. Oj, vad god. Och den här var god. Mm. Den här var väldigt trevlig måste jag säga. Jag tycker att nuggets funkar väldigt bra i en wrap. Det känns som att den här verkligen, ja, synlig direction på vart den ville. Och jag tycker att den nådde fram. Det var liksom bara goda smaker som gifte sig. Ganska enkla smaker. Alltså jag tror det är mayo och sallad och friterad kyckling. Men it works. Och ibland behöver man inte reinvent the wheel. Sa jag wheel? Den här får 8 av 10 alltså. Den här var riktigt trevlig. Det har också verkligen blivit ett led av rullar här framför. Nu har det blivit dags för laxrullen. Och den här innehåller alltså gravad lax, salladslök. Eller är det här gräslök kanske? Jag tror det är mayo, eller det är i alla fall någon vit sås. Och så sallad. Här jobbar vi Sverige. Alltså den här rullen skriker Sverige. Den skriker du gamla, du fria, du fina kanon. Alltså jag inte, alltså dör inte för gravad lax. Men det här är verkligen något svenskt. Så är man liksom i Japan och går in på Ikea. Det här ger svenska smaker. Och det ska de verkligen ha. Den här får... Alltså jag vet inte om jag tyckte det var så gott. Jo... 6 av 10. Gravad lax är bättre blandat med liksom julbord tycker jag än i en wrap. Jag ska göra något lite okonventionellt nu och ta efterrätt innan jag tar... Nu har det blivit dags för efterrätt. Eller egentligen har jag kvar svenska köttbullar. Men jag tänker att det avslutar vi allt med. För det känns väldigt, väldigt viktigt. Det här var nog någon Halloween efterrätt som de har. Den är liksom grå. Och så har den ett starkt blått lager av någonting. En typ fladdermuskaka. Och en liten miniklick grädde. Nu säger min kamerakvinna att det här ser lite nasty ut. Och jag vet inte, gråa efterrätter. Men samtidigt, jag tänker att det här passar verkligen i temat Halloween. Därför tycker jag att det är okej. Då testar vi.
Jag tycker det känns väldigt kul. Oj! Vad spännande! Det är verkligen blått. Det är verkligen blått. Oj. Vänta. Ja, det är någon kakbotten eller tårtbotten här längst ner. Men bara väldigt, väldigt lite av den. Jag såg den inte ens. Nej, det här var inte bra. Vänta, jag måste testa fladdermuskexet. Men gud, nu hårt som sten. Hur fan ska man äta den? Åh, jävlar, okej. Mm. Okej, det var gott. Fladdermusen är bara vanlig liksom smörkaka. Smakar som de här brittiska kakorna, ni vet. Smör. Så den var god. Den här efterrätten dock, alltså ingenting supertrevligt. Den är typ lite, vad heter det, lite kornig. Det är inte liksom en len pudding, utan det är lite kornig pudding. Jag fick nästan lite memma för alla mina finska följare. Oj, varför gör du sådär till memma? Du är rasist. Nej, den här får en av tio skulle jag väl vilja bjuda till med. Nu har vi en annan efterrätt här och det här är någon paj med sötpotatis tror jag. Och så får man en liten klick av någon sylt. Det ser också ut som typ cookie, vad heter det? Oreo, liksom smulor på toppen. Jag känner nu börjar gärna fejda iväg för jag äter så jävla mycket. Jag trodde inte det skulle bli en sån här IKEA-mukbang idag, men det har det blivit. Då testar vi den här. Det här var typ värre. Den här själva liksom pajinnehållet är super smul. Eller hur beskriver man ens? Mjölig. Det är väl så man säger. Mjölig. Alltså, tänk er liksom något som ska vara krämigt och så är det bara mjöligt och man blir liksom helt ledsen. Så känner jag när jag äter det här. Det enda som var gott på den här tallriken var den här lilla sylten. För den var väldigt fräsch och syrlig. Och det gillar jag. Den här får, den får en av tio också. Och det är den här sylten som typ får det poänget. Ja. Och nu har det blivit dags för det heligaste av dem alla. En köttbulletallrik med brunsås, mos, lingonsylt och ärtor. Och jag kan säga att det här ser ju inte bra ut. Det ser inte bra ut. Det ser ut som jag har fått en matsked brunsås. Och ärtorna ser för jävliga ut. Och det är väl schysst att man får lite persilja. Ett blad. Bra. Nej, alltså utseendemässigt får den här riktigt svaga poäng faktiskt. Jag tänker att vi plockar på oss en bulle och mos. Oj, mosa sönder allt. Alltså jag gillar inte lingonsylt till det här. Men jag tar en det för känslan. Men gud, men vilket stök. Jag tar den här biten persilja också. For a laugh. Nej. Får jag äta min bil? Skål! Jag måste bara testa en bit till och sen kan jag komma med min slutgiltiga. Va? Jag bara, fist bump. Jag vill säga, vad tycker du? Det var mycket på. Så här står det till. Jag är så jävla, alltså det är som att jag är full för jag äter så mycket mat. Så här är det. Det här smakar väldigt likt det som är i Sverige. Däremot så finns det vissa saker som de inte riktigt får till. Ärtorna är stenhårda. Vänta, hör man? Nej, det kommer inte göra. Nej, man kanske inte hör. Nej, men ärtorna, de är stenhårda. Även fast det kanske inte hördes. Eller så gjorde det, jag tror typ det.
Alltså det är inte alls de här mjuka ärtorna som man får till en köttbulletallrik på Ikea i Sverige. Men förutom det så är allting väldigt likt i smak. Potatismoset, det håller måttet. Köttbullarna, goda. Brunsås hade de väl absolut kunnat bjuda till med lite mer. Men vad gäller smak så är det väldigt gott. Och lingonsylten, ja, jag gillar inte ens det. Men det smakar exakt som i Sverige. Och verkligen hårda ärtor. Ärtorna är fruktansvärda. What the fuck? Potatismoset tycker jag inte om. Ska vi ta dem? Jag tycker att det är också stenhårt. I med lite smör och mjölk, för fan, det är ju klister. Så, Mischa Billing har talat. Eller nu vänta, det där var typ lite mer... Gordon. Ja. Gordina och lite Ramsay. Gordina Ramsay energy. Nej, men jag kolla, det är liksom... smular ju för fan isär. Det är inte den här smoothness som man vill ha i ett potatismos. Köttbullarna var goda. Lingonsylten är god. Brunsåsen kunde jag knappt smaka, för det är för fan en tesked här. Den är också lite weird. Så att overall, en femma. Så ja, det är ändå en fullt godkänd köttbullar på Ikea. Ska du kunna swipe upp? Och då har jag besökt Ikea i Tokyo, och det här har verkligen varit en upplevelse. Vad gäller varuhuset så var det ju väldigt få saker som skilde sig. Men den där lilla Ikea-kassen, det var väl den jag kunde hitta som jag verkligen känner, den finns inte i Sverige. Maten däremot, gud vad den skilde sig. Alltså det var inte bara lite, det var liksom rakt av allt på menyn förutom köttbullarna som var annorlunda. Och jag måste nog säga, efter att ha testat allting på den japanska Ikea-menyn, så kan jag stolt säga att den svenska menyn är bättre. Ikea, you're gonna see her. Och med det här så vet vi helt enkelt att Ikea skiljer sig faktiskt beroende på vilket land man är på Ikea i. Undrar om det finns andra länder där Ikea-menyn är spännande. Vet ni något om det får ni gärna kommentera. Och jag vill säga tack för att ni har kollat på den här videon från Tokyo. Och vi ses igen nästa söndag med ännu en video från Tokyo. Dans mitt på Harajuku Streets. Ikea, you're gonna see her. Ikea. Vi har kommit till första stället som heter Kura Sushi, och det här är alltså rullband sushi! Nu är vi på den dyra sushin. Salmon capricciosa. Det är typ 40 spänn. Den smakar lite fishy. Skål!